Aittamäki Patrik. Ja... Mitt namn är Patrik Aittamäki. Jag jobbar på Metsäkonehyhtimä Aittamäki som ligger i Kristinestad. Vi har för närvarande 10 maskiner, 5 skotare och 5 skördare. Jag har varit i kontakt med skogsbruket ända sedan jag var liten och kunnat gå på egna ben. Jag kan säga att IBC har verkligen eliminerat slagen från utskjutet mot kranen. Speciellt när kranen är utkörd till maximal räckvidd blir rörelserna mer exakta och mjuka. Med IBC kan föraren arbeta mycket längre, med mindre stress och utan att bli trött. Du kan också tänka på annat och behöver inte oroa dig för dämpningen i ändlägena. Här märks verkligen fördelarna. Vid gallringar har jag upptäckt att när man kör fram kranen mellan träden kan man redan börja se sig om efter nästa träd. Hållbarheten är verkligen fantastisk och bara det är anmärkningsvärt. När utskjutet körs in slår det inte emot kranen eller slår i trästammen. Det var något som verkligen kunde göra mig irriterad tidigare. IBC är något som vi aldrig skulle ha övervägt att skaffa, men efter att ha fått möjlighet att testköra maskinen överväger vi att göra det. Min pappa har kört skogsmaskiner i hela sitt liv och när han skulle prova IBC hade jag verkligen mina tvivel på vad som skulle hända. Men det dröjde inte länge innan han ringde mig med beundran i rösten och berättade hur suverän maskinen är. Han höll med om att även en gammal man kan lära sig att arbeta på ett nytt sätt och kan se fördelarna med det. Jag måste säga att vi inte har något negativt att säga om systemet. En av våra förare fick nyligen möjlighet att prova IBC på en gallring och när jag frågade honom vad han tyckte var det ganska talande. Han sa att han inte kan gå tillbaka till det gamla sättet att arbeta. Ännu en förare som är övertygad med andra ord. Så fort han provade IBC för första gången märkte han de fördelar som systemet innebär och hur enkelt det är att använda. Han har jobbat hos oss i ett decennium. IBC kostar en del, men vi ser fördelarna som det ger på lång sikt. Det kommer utan tvekan att löna sig. Att arbeta med IBC är trevligt. Även om du tror att du är en skicklig förare för att du har kört maskinen några år, kommer slagen som uppstår mot en kran som inte är utrustad med IBC garanterat att få dig att haja till. Det är så härligt att manövrera kranen på full effekt, för till och med då arbetar kranen med mjuka rörelser. Det gör det verkligen roligt att arbeta. Kranen är som en förlängning av din arm.